her og nu gjevet terbo. Du får spørst henta en chansen. Kom tu, vi mer, du pura leisrest. Du skal du ikke taka chansen. Skyld så ta vanliga, utvita spännande. Kjolt om det är inte crazy. Du kan sliva trygt och gott och spela världsligt. Ettla leipa på du. Ey, du, inte trött och rävla. Ey, det samma som det värld. Jag ska nog visa till att det är en större mån. Satsar det hin och mig ifrån. Men, de syra väl efter nu. Det som lite mer. Vi ska bara stäta. Är vi allt med törvar här. Är vi allt med törvar här. Vart du och ger det du gör så ger det är moj. Du så jag ska där du färst i havet här på. Ja, men de väl häktast där. Men törvar och inte moj. Du verkligen brukar till när det är så. Varslar och löjtjer och alkohol. Det är då tåsa om med var sattor vi tär. Sleja och slätra och flänt efter mer. Men tack du är så boy, jag heter liva och flänt. Kom i cirkus som är av mätt. Vakna ur slöjne som det hever dona. Rora i bundet som väck det är såna. Hända en chans vill du allt först ona. Men det här måste du nog själv göra av. Jag var gott men där duschar mer i ränton. Jag vill du bjöa mer i pengon och i procenton. Sjåvande, du får skatten, gå en bita. 20% till nog snäckt, det ska du vita. Är det inte puttor, att jag är bättre tal. Nej, det är rätt om mycket, jag tar vars du väl. 15, 8, 12, kanske 9. 20.